matskåle. Och det är kossans foder under vintern. På sommaren släpps de ut på grönbete, men vi har redan haft vårt kosläpp så vi kan inte. Det här är ett mjölkrum. Här kommer mjölken in när man mjölkar kossan. Så går den in i denna behållaren. När den är full så går mjölken i denna slangen. In i denna mjölktanken. Och inom 2 timmar måste mjölken kylas ner till 4 plusgrader. Annars kommer det bakterier i mjölken. Här är mitt liv. Och jag ger dig allt jag äger. Här stannar min tid. Du såg mig som jag är. Här bor nu allt det jag minns och bevarar. Dagar jag levt har de vänner jag saknar. Mötte då ljus, aldrig tog slut. Och minnet av dig då, när färgen var blå. Varannan dag och kör mjölken till Arla, ett mejeri i Jönköping. Det här är en kalv på 7 dagar. Den ska dricka komjölk i 2 månader och sen får den gå över till kraftfoder och ljummet vatten. Jag är kung över ängarna, springer utan keps och skor, dansar och tar ut svängarna, ropar glatt åt mina kor. Beat up.